Hej, nu vill jag visa hur du kan göra dig ett sånt här bibelhjärta som fungerar som ett enkelt bibelfodral. Och där hjärtat och den röda tråden också utgör en enkel påminnelse om att Guds kärlek är ett tema som löper som en röd tråd genom Bibelns texter. Låt mig visa hur du går tillväga för att göra detta. Då behöver du ett rep. Gärna rött för symbolikens skull. Börja långt till vänster, då den korta ända till vänster, den långa går neråt här. Gör en ögla. Se till att när du gör en ögla så här att den löper fint, att den inte är vriden i tråden. Medan man gör öglan så vrider man lätt på tråden så här, så får man en fin ögla. Denna änden löper över den andra. Så gör vi en till ögla på samma sätt. Så jag har två öglor. De ligger på samma håll så att det hela tiden är den andra delen av repet som löper över. Nu ska den andra öglan träs in i den första och då måste det ske underifrån. Så vi trär den bakom. Och så ska den träsa upp här. Och vi ändrar formen lite grann på den så här. Här har vi den första öglan. Och här har vi den andra öglan. Och du ser att den andra går under här. Och sticker upp över denna. Nu tar vi änden, den långa änden, den som sticker nedåt här. Och trär den igenom de här öglorna. Vi ska fläta den under, över. Under den första. Över nästa. Ner och gå under. Upp genom sista öglan där. Och över den andra där. Så nu går den under, över. Så drar vi igenom hela den här. Här har vi faktiskt ett hjärta. Redan nu. Vi kan dra åt det lite grann. Dra längs med tråden så här. Vi vill inte dra åt den allt för hårt än. Då blir det svårt att med fortsättningen. Men redan här kan vi se hjärtformen lite grann. Vi kan jämföra med det färdiga hjärtat. Det vi vill göra nu är att vi vill göra det dubbelt. Och den här varianten har en ögla här. Och sen den dubbla linan löper hit och avslutas i en stoppknut som vi kan använda som en låsning på det där viset. Då vill vi trä den långa änden här tillbaka genom hjärtat så att den löper dubbelt hela vägen. Då tar vi änden och lägger den ovanför denna, alltså parallellt med denna, bredvid kan vi säga. Och så följer vi denna precis hela vägen igenom. Här går denna ner, då går vi ner med denna änden. Och så går den upp. Sen går den ner. Börjar så och så drar vi igenom. Ser att den går precis bredvid den andra här. Eller bredvid sig själv egentligen. Dra igenom, lämna en liten ögla. Ha koll på att detta är öglan. Det är inte en del av knopen i övrigt. Det skulle förvirra, utan det här är öglan. Så nu går den tillbaka parallellt med sig själv. Och så ska vi göra hela vägen. Fast vid två tillfällen så gör vi ett undantag. Och det är här och här. Vi kanske ser det tydligare på den färdiga knopen. Vi ser hjärtats spets här nere. Där och där. Där behöver den, för att den inte ska bli för stor och att den ska ligga platt och fint. Så behöver vi fortsätta
Så att om vi säger att denna går över sig själva nu, alltså, eller till vänster om, vad vi så kallar det, så ska den här nu fortsätta på den sidan om igen. Den ska inte gå innerkurva här, utan den ska fortsätta parallellt på samma sida, alltså vänstersidan i detta fall då. Och sen trär vi bredvid sig, samma tråd igen. Du ser, det blir tydligt. Den går över här och över där. Denna vinga på hjärtat ska vi trä, följer vi så att den trär i ytterkurva. Ska alltså under här, så. Och sen ska den igenom här. Försök att hela tiden få den att lägga sig snyggt bredvid. Att den inte blir vriden, då blir det knöligt och det är svårt att se hur knopen vetter egentligen. Nu är vi nere i spetsen på hjärtat. Då fortsätter vi. Ytterkurva här nere. På samma sida om. Igenom här då. Sådär. Så ska den runda denna. Fortsättningen här går då under denna och upp, ner och under. Och nu kommer vi till det andra stället och vi inte ska följa ytterkurvan här, utan den ska komma upp på samma sida. Så är den ovanför här, så ska den också vara ovanför här. Då ska den alltså komma här, inte där, utan här. Så följer vi precis som den går här. Så. Det blir likadant här som här. Och sen sista ska den igenom ner där. Nu har vi faktiskt gjort själva hjärtat. Vi kan dra åt det så att det blir lite jämnare och snyggare, att vi ser tydligt hjärtformen. Då är det enklast om du drar, börjar ifrån de här trådarna. Och så drar du båda två och försöker dra åt dem liksom, så att den blir lite mindre och tajtare hela tiden. Och då får vi lite extra tråd här, då drar vi det framför oss hela tiden så här. Genom hela knopen. Båda två parallellt så att de hela tiden ligger tajt bredvid varandra. Så kan man dra åt den ytterligare lite grann. Om du jämför med den färdiga så är det knappt några gliper alls här. Bit för bit. Så där. Vi får en ganska fin hjärtform. Nu är det förstås så att det stämmer inte i längden på vare sig öglan här eller de lösa ändarna. Det ska vi försöka fixa till. Det första vi gör då är att vi vill ha de här ändarna lika långa. Så då matar vi den långa änden igenom knopen så att de är jämna i längd. Så håller vi dem jämna så här, så ser vi att här har vi lite extra tråd som ska gå igenom hela knopen. Genom det så blir de jämna där.
Och då drar vi den framför oss hela vägen genom knopen. Och det kan hända att det är den andra tråden för dig när du gör det, men saken är densamma ändå. Så där. Båda ändarna är jämnlånga där. Då vill vi göra en lagom längd på den här öglan. Och då behöver du plocka fram din bibel. Vi kan visa på den färdiga. Då har jag valt att ha knäppningen här nere på undersidan vid bakre pärmen. Man kan ha den här framme om man vill det, och då mäter du efter det istället. Men jag vill ha den så. Då ska med andra ord denna öglan gå precis lagom ner över kanten där. Så lägg hjärtat på mitten och skjut båda de här två, trä dem genom knopen. Och ställ in en lagom längd på den här öglan. Eller lite för lång. Efter lite. Så där ungefär. Kan vara lagom. Och då matar vi båda de här trådarna igenom hela knopen samtidigt. Ta bit för bit och försök hålla hela knopen i ett stadigt grepp så att du håller kvar. Dra åt allt eftersom så att du håller kvar formen på den. Så gott det går. Det blir lätt lite slapp och sne sådär av den här. Men ändarna här håller sig ungefär jämn långa. Då kan vi måtta igen på bibeln och se. Då kan man göra en liten justering när vi drar åt knopen. Om vi ska dra åt den längre hitåt eller längre ditåt. Jag låter den lite grann hitåt så. Då drar vi båda trådarna igen. Den blir lite tajtare. Jag är nöjd med längden på den där, så jag drar åt ännu lite till. Och blir den inte bra direkt så är det bara till att fortsätta och justera tills den blir lagom. Den här öglan. Tills den blir lagom lång för din bibel. Men tänk på att du gärna vill ha de här ändarna jämna. Om du inte har ett jättelångt rep förstås, så att det räcker till ändå. Du ser att det låter ganska så hårt. Jag tycker den blir snyggast och den håller sig bäst om man har dragit ganska tajt i knopen här. Sen när det gäller precis formen så får man justera lite grann på slutet också sen förstås. Men kan man bara trycka till den lite grann här i spetsen så här, så får man en tydligare hjärtform. Måtta en gång till på bibeln. Den ser ut att vara acceptabel så. Då ska vi göra en knop här ute på de här ändarna. Enklast möjligt är att göra en enkel överhandsknop. Man kan göra någon annan dekorativ knop om man vill det. Men det får du kolla på annat håll, för nu visar jag det bara hur du gör en enkel överhandsknop. Ta båda två samtidigt och gör en ögla så där. Och så trär du igenom dem.
enklare knop kan du inte hitta. Nu vill vi ha båda de sträckta här i knuten. Men vi vet inte var den ska hamna någonstans riktigt än. Så vi måste måtta igen på bibeln. Så vi placerar på hjärtat. Låter öglan gå ner över kanten och så trär vi de här bakom. Så att knuten kommer fram här. Fick jag den ganska bra redan från början. Jag vill in den en liten gnutta. Och sen så ska man dra åt den. Så den blir lite mindre. Men måtta allt eftersom så att du inte drar åt den för hårt. Då gör det bara onödigt svårt för dig själv. Knuten ska precis komma framför kanten på bibeln där. Den är lite lös, jag vill dra åt den lite grann till. Nu tycker jag det känns som att den sitter bra här. Den är lagom lång, öglan är lagom lång, knopen sitter lagom långt ut så den blir tajt och fin här. Och hjärtat är åtdraget så hårt som jag vill ha det. Då ser jag till att dra åt den här knopen, stoppknopen här ordentligt. Och medan jag gör det så försäkrar jag mig om att de här båda ändarna är lika långa. Så. Beroende på vad du har för rep så får du anpassa hur du klipper och vad du gör av ändarna. Det här repet kan jag lämpligen bränna lite grann för att få fina ändar. De stör inte heller i knopen där utan de blir korta och fina. Så. Nu är det här hjärtat klart. Då prövar vi det på bibeln. Nu är det så här att det här hjärtat ser likadant ut på framsidan som på baksidan. Men har vi har gjort den på det här hållet, så vill jag ha knäppningen där. Så lägger jag den så. Låser till den där. Och där har jag mitt bibelhjärta färdigt. Som ett litet bibelfodral. Och som en påminnelse om att den röda tråden genom bibeln, det är Guds kärlek till oss människor. Hoppas att du också lyckas få till ditt bibelhjärta. Lycka till!